Igår nåddes vi av beskedet att en stor musiklegend har gått ur tiden, nämligen Jerry Williams, efter en kort tids sjukdom. Han blev 75 år. Han gillade inte att göra intervjuer. Han var ganska svår att få in till olika program. Men jag lyckades faktiskt få en intervju med honom. Och där talar han ju framförallt om sin kärlek till musiken. Det är musiken, att lyra, som är grejen hela tiden. Och det är det som du brinner för. Då spelar egentligen det andra väldigt lite roll för dig. Jo, men alltså lite är det ju. Alltså, om du får vara med i ett bra band, det slår allting. Alltså. Mm. Vad är för känslan? Det är världens kick. Ja, det är lite olika. Det beror ju på vad det är för typ av låtar. Men det kan ju vara så här riktigt sad feeling, och så kan det vara att man får adrenalin, du vet, så man får, och så att man kan få gåshud på många olika sätt. Mm. Och gåshud fick jag och många med mig i publiken när jag såg honom faktiskt i ett av hans sista framträdande, där han visade prov på något annat än rock'n'roll, nämligen hur han kan sjunga en ballad. Det här är Ted Ströms fantastiska ballad, och lyssna också på texten. Ett stormpiskat marsstrand ger sitt paternoster. Stockholm sitter svaja i sitt rum. Det Jerry Williams som gör balladen Vintersaga med en fantastisk text och musik skriven av Ted Ström. Och här visade han ju prov, Jerry Williams, på att han inte bara var en rock'n'roll-artist, han kunde så mycket annat också. Han kommer att vara saknad, men han lever ju kvar i sin musik.